So now we are in Örebro and we are visiting some friends here and we're going out for a kickstart and heal some sick. Simon, are you nervous? Yes. That's good. And you, are you nervous? Yes, but it's good. Yeah, it's wonderful. Camilla, are you nervous? It's okay. Yeah, it's okay here also. It's going to be amazing to be continued. Gatan, och du sa att du har ont i en höft. Yep. Gammal fotbollsskada. Ja, ja. Så Simon, bara lägg handen på och kolla vad som händer här nu när du ber. Så bara rör lite grann sen efter. Ja, jag står still en stund. Ja. Ja. Men känn efter lite grann bara. Så. Du var borta just nu eller känner du lite? Ja, faktiskt. Ja. Borta just nu. Ja. Du tog det för mig. Ja. Ja, Jesus. Vi är kristna, vi tror på Jesus. Ja, ja. Men känner du, du försvann helt nu eller? Ja, men just nu känner jag ingenting. Ja? Nej. Ja. Så just nu är det helt okej. Ja. Fantastiskt. Tack så mycket. Ja. Örebro. Och du sa att du har ont någonstans. Ja, i magen. Ont i magen. Ja. Nu ska Camilla bara be en kort bön för dig. Och så får vi se vad som händer då. Är det helt bra eller gör det fortfarande ont i magen? Nej, det är bra. Ja, känns bättre. Vad tror du att det här var då? Jag vet inte. Kan du berätta vad det är, Camilla? Ja, det är det att jag... Ja, det är det. Känns det riktigt bra? Ja. Vet du, det här har hänt jättemycket. Jag har hänt jättemånga och det här är... Vi träffar dig här nu i Örebro och du sätter oss smärta sidan. Så nu ska Simon bara, jag ska bara lägga handen på kort där och så bara be en kort bön. Så bara känna efter. Vad har du ont nu? Nej. Du försvann va? Jag slapp Gud. Nej men sluta nu. Ja. Så det lägger av. Jag slapp Gud. Nej men det fungerar. Vi skojar inte mer. Ska vi be för dina fötter också? Nej. Jo, jag nej. Nej, jag är rädd för fötterna. Ja. Nej. Men det är inte farligt alltså. Så. Men det känns... Ja. Det känns bra va? Visst var det märkligt? Ja. Det är ju inte vi som botar. Hon frågar om vi har energi här. Om vi har energi här. Ja, då tar du bara så här på mig nu. Ja. Du kommer märka. Det var så här. 2 sekunder. Ja, men jag vill inte bli fin. Nej, men vi stänger av. Vi stänger av här. Men du mår bra. För det här du sa att du har träningsvärk i ryggen. Ja, precis. Ja, så Simon bara lägg handen på där och så bara be att den försvinner. Känns bra? Ja, visst är det märkligt? Ja, det faktiskt. Va? Du hade inte förväntat dig det kanske? Nej. Ja, du hörde kanske, han bad i Jesu namn. Vi är kristna, vi tror på Jesus. Okay. Så det är därför vi det är här i Örebro. Du är från Stockholm. Yes. Husby. Så, och du sa att du har ont i tänderna här. Det har jag. Ja, så nu ska Simon bara lägga handen på läppen eller någonting. Och så bara... Så bara känna efter. Känns bra. Ja, visst är det coolt? Ja. Märkligt. Nej, det är omöjligt. Ja, nej, det är inte omöjligt. Det är sant. Och du ont i ryggen också. Ja. Och Simon, kom här. Och så be för ryggen här bara. Visst är det häftigt? Ja. Så bara känna efter det. Ja. Visst är det häftigt? Det är Jesus. Han älskar dig. Det handlar om det, vet du. Och du, det känns bra för dig också. Ja, visst är det skumt? Ja, men det är häftigt alltså. Det är bara Gud alltså. Ja, men coolt. Jag stänger av. Är det okej om vi använder det här i videon här i Örebro? Ja. Träffar dig här i Örebro. Du jobbar här eller? Jag jobbar här. Mobiliserar. Ja, precis. Du tjatar du ont någonstans? Ja, i bristen. Du har stukat den? Ja. Jajamän. Ja, men Simon, bara lägg handen på. Och så bara befall. All smärta går nu bara i Jesu namn. Så bara känn efter. Lite bättre alltså. Ja. Jag kan böja den upp ja. Och luta mig till. Det är så att jag stänger av här så vi... Så. Nu ska vi be för en tjej här nu. Du hade brutit foten tidigare. Ja, för 5 veckor. Ja, och du haltar här nu. Och, ja. Så ska vi ska se nu här vad som händer här då.
fullständiga. Bra, du känner efter lite grann. Seriöst? Är det seriöst? Prova bara gå lite grann så vi får se. Är det här seriöst? Är du förvånad? Det känns inte. Jag är seriös. Ja. Alltså han har bett för Emmas fot. Och det funkar nu. Hon kan gå. Ja. Känns det stelt fortfarande? Nej, det här går ju inte. Det är ju bara jättekonstigt. Ja. Nej, men jag såg att du hade det här. Va? Men det gör lite ont. Ja. Det är det som är konstigt. Ja, men det är för att jag tror bara att du är lite stel nu. Det här är ju helt sjukt. Ja, men det står om det i Bibeln. Så vi hittar inte på det faktiskt. Visst är det häftigt? Ja. Det är därför jag gör det här. Du är chockad, va? Ja. Men vadå, gör det inte alls? Nej, det gör inte ont. Det är ju väckande. Det kommer lossna mer och mer nu. Ofta, i och med att jag har brutit den, va? Så kan det vara det här i Örebro. Ja. Och du sa att du har ont i ryggen. Ja. Jajamän. Har du haft ont länge? 3 år. Ja. Simon, bara be. Lägg handen på där hon har ont och sen bara befall att smärtan ska gå. Så bara rör dig igen och känn efter lite grann. Ja, ja. Nej, varför ska hon ljuga? Ja, jag tror det. Ja, men det känns bra. Ja, visst är det häftigt? Ja, det är speciellt. Det är Guds kraft. Det är inte Simon där som bad, utan det är Gud. Gud älskar dig, vet du. Jag stänger av här. Hallå, Talan. Vi träffar dig här. Du hade ont någonstans, sa du? Ja, ryggen. I ryggen, ja. Har du haft ont länge? Ja, några veckor. Ja, okej. Okay. Simon ska bara be för dig då, så ska vi se vad som... Så, vi kör inte ens långa böner. Och så bara böj dig fram och så bara känna efter. Du knäckte. Ja, precis. Du knäckte ju, va? Känner du någon skillnad? Ja. Ni skojar. Nej, det är. Precis. Ja, vi skojar inte. Det är därför vi gör det. Varför knäcktes det? Nej, för det är förmodligen någonting som ligger fel, va? Nej, men allvarligt. Ja, det blir det. Är vi helt borta nu? Alltså, jag kan ju börja lyfta grejer. Ja. Det är skönt, va? Nej, det är ett skämt. Nej, ja, men du märker vad som hände. Det är inget skämt. Det är Gud. Han älskar dig. Det är Gud. Fantastiskt. Tack så jättemycket. Ja. Du har en skada i benet här, en fotbollsskada. Baksida lår, sträckning. Ja, har du haft det länge? Jag har haft det ungefär 3 veckor. Ja, okej. Okay. Men du, Simon, bara lägg handen på här. Och så bara... Och så ska vi bara se... Jag sitter fullbordad och påbörjat här nu bara. Fullständig läkedom. Så bara känna nu, ska du se. Ja. Är det medvetet? Ja. Psykologiskt menar du? Ja. Men det känns bättre. Det känns bättre. Ja. Faktiskt. Som du ser som videon där borta på lilla killen. Barn ljuger inte. Nej. Barn ljuger inte. Om du vill ha sanningen, då ska du vända dig till barn. Ja. Så jag... Det känns bra. Det känns riktigt bra. Bättre. Ja, fantastiskt. Jag kan börja träna tidigare igen. Kommer igång. Jag använder sig lite. Tack. Kära vänner, du sa att du har ont i ryggen. Ja. Har du haft ont länge? Ja. Ja. Simon, bara lägg handen på ryggen här och så bara befall smärtan. Och gå. Känn efter bara. Känns det bra? Ja. Är det helt bra? Det ser förvånad ut. Han ser förvånad ut, vet du, men det... Hallå. Var helt ärlig alltså. Ja. Du behöver inte säga för att vi ska bli glada. Ja, det är för skön, va? Är det helt borta? Säg om du känner lite grann, så kan vi be igen så. Ja. Känner du lite fortfarande? Nej. Det är helt borta? Ja. Fantastiskt. Jag stänger av här. Hej, vi träffar dig här i Örebro. Var har du ont någonstans? Knä. Här. Okej. Okay. Då ber jag helt enkelt en jättekort för bara. Ja. Ja. Knät ska bli helt i Jesu namn.
helt ärlig nu. Ja, jag är ärlig. Ja. Liksom, berätta nu, vad tror du det var? Jag vet inte, kanske... Jag vet inte. Är det borta? Är det borta? Ja. Just nu i alla fall. Ja, Corinne, berätta vad som hände. Jo, men om man tror på Gud liksom, och att Jesus kom och dog för att allt skulle försvinna och sådär, så har han helt enkelt besegrat allt. Så det som tror på honom kan bara inte se, så försvinner det. Så det är för att han vill visa att han finns och för att han älskar er och för att han liksom... Hej! Vi är här i Örebro och du berätta vad det är som känns konstigt i... Jag måste sträcka i nacken, ja. För att men det känns obehagligt. Ja. Så jag måste typ sträcka ut den för att det ska kännas bättre. Ja. Corinne, vill du be? Ja, absolut. Jag ber bara att nacken ska bli ett återställd och alla leder och muskler ska bli återställda i Jesu namn. Och alla koter ska läggas ut. Kan du känna efter du? Alltså, jag tror det funkar. Det känns inte. Alltså det. Alltså det känns faktiskt bättre. Nej, det var läskigt. Okej, det är inte jag som gör någonting, utan det är ju Jesu namn jag ber bara. Nu blir jag rädd. Det behöver inte bli. Jo. Ja, men jag förstår det. Du börjar nästan gråta. Jag förstår det. Ja, men det händer ibland när vi ber, alltså, att människor börjar gråta. Okej, okay? Det är okej. Okay, typ. Ja. Jag ber på att fötterna ska bli ställda och att hårkoppen ska bli bra. Det är okej att gråta. Känn efter. Jag är liksom åker. Gå lite. Hur känns det? Bra. Oj. Känns det helt bra? Ja. Det är Jesus som älskar er. Det är Jesus som bara kommer liksom till er och bara vill visa att han bryr sig. In the streets of Örebro, and we have seen a lot of healings actually, and we pray for people and share Bibles and we try to give our friends here a good kickstart. So how has it been for you, Simon? I was a little bit nervous from the beginning, but after a while it goes better. Yeah, yeah. Hallelujah. And I also felt more and more believe in my heart when I prayed, and I saw a lot of people get healed, and so I am very, very happy that I decided to believe and try. So. Yeah. Mm-hmm. So, do you want to continue doing this? Yes. Yeah. Yes. We will do it. Do you think that you can impact your church after a while here, or like to get others started also? Yeah, I believe so. Absolutely. Yeah. It's a lot of people out there who needs help. Yeah. So we should just, as Christians, go out and pray. So I really believe that God has plans for Örebro also, the whole country actually. So yes, believe this is a good start on that, and we just bless Örebro. To be continued.